Hur ligger du? Är du börjar då? Börjar inte med. Startar då? Nej. Djuret! Fy fan var inte djuret? Han kommer. Håll hoppet upp. Men du kan inte fortsätta. Hallå, sluta dra såsen. Kommer. Lägg av. Han kommer. Jag är hungrig. Han kommer. Fan, inte stoppa. Han kommer. Race. Fan vad den där stinker. Den luktar inte gott. Nej. Det gör inte. Vi kräkar som en timme, men det är hovet. Jag är hungrig nu. Det kanske inte om en timme. Vi ska kapa slutdämparen på E36an och Terry. Nu ska vi. Och mening ska tvättas i. Tråkigt. Tråkigt. Fy fan vad äckligt. Fan, jag blir hungrig om en timme. Ja, hur fan läser vi det här? Det finns ett till i. Kapa slutdämparen. Let's get shit done. Akta min kamera, Mering. Vart är den? Om dagen. Ja, där. Gör det. Andy. Ja, du är. Ska vi kolla här då? Det är stabilt, men jag vet inte var. Svetsstift, då slipper du där. Då får du jämsnitta där. Exakt. Så här. Nu kör vi. Fy fan vad ful. Det här är ful eller? Du sitter där Ola typ. Oh. Nej, du kan, vad ska du byta för? Det här är en jävla Lidl grej. Lidl grej. Har du sett dem här eller? Talking to the UFOs, yes. Hello, I'm capping the... I'm capping the... Yes, hello! Gör det snyggt bara. Gör det exakt innan. Jag vet att du gjort det, men... Bra. Va? Vart vill du ha avsnitt? Alltså, precis innan dämparen. Innan grenröret? Nej. Gör det. Får man ju köra där, liksom. Jävligt viktigt att tänka på. Det blir bra. Där kör vi. Med start! Ni ringer du med eller? Ska vi starta? Det är premiär! Hallå till djur! Hallå till 740! Nej! Låt som man ska! Hallå som man ska egentligen! Hur låter den på varvstopp då? Eller hur, bjud varvstopp! Vi kör grenröret på en gång. Vad säger du? Vi tar grenröret på en gång. Och sen sätter tillbaka. Nej, vänder. Hoodpipe. Fy fan. Får jag ha en högljudd bil? Har du inte haft det innan? Nej. Inte frivilligt. Okej. Okay. Bara för att folk ska vara med i gamet. Den är kapad. Den är inte kapad. Det var den vi skulle kapa från första början. Men det är så att bensinen läcker. Jag tror inte jag filmar någonting av det, men bromsröret läcker där under. Så vi försöker fixa det nu. Vi hittar en jävla bromsslang vi ska ta. Och sen lite slang över den så vi kan skarva den. Och fixa det, för vi ska ju för fan härja sen. Vi ska ju hoppa och grejer med den. Bästa bilen. Efter den här jävlar. Hej sent. Hej sent. Välkommen. Välkommen. Till... Terimek. We have working clothes. Mechanical clothes. Mechanical clothes. Kevin byter topp. Duktig. Kevin gör vettiga grejer, vi gör bara idiotgrejer. Alltså vi har kört för lite i den här bilen för att det ska vara värt att hålla på med det. Ja, ja, jag vet. Hörru. Vad?
Nej, sätter man in 500 hey. Kronor så funkar hela vägen till 3000. Så det är bara att gå in på storspelare.com. Very good, good price. Oh, cook. Cook, yep. Yes, and I have knife for the job. Oh. Yes. Can't parry me. Oh, very good cut. Not snow. Yes, very straight ahead. Okay, yes, we need some slant climbers. Where they go? Suka. Suka. Suka, блин. Oh. Bitch. We cut here, we get raised sound. Yes, we cut, we take this down. What? We give to kid. Yes, we give yes. this. Somebody make look at this, yes. Cardan. I am. Okay, problem, they're solved. We have this other one. We need to open more. Ska vi härja sen? You're that stupid question. Do I even know you? I have place, me, my alltså, family. Alltså, det är stag överallt i den här bilen. Yes, but there will be here no more. There will no more. You give to me this electrical machine and I take off. Yes, this big V6 needs to breathe. Yes. Like Russian submachine. Submachine. Submarine, I mean. Of course. Sorry. Or Panzer wagon. Sorry. Or Lada Niva. Niva, yes, Niva. Netsky, this is better. Netsky. Yes, look this cardan. You don't... It's very thick. This one you don't like take Russian by yourself brother. Down. You get hit, you get struck. My father took this one down. It was the last thing he ever did. He took half the Finnish army down, but that's not the problem. But when it comes to this, you don't... No jokes. Dangerous man. Look at this. This won't leak no more. I believe. Yes, it will, because I have been dragging this slang climber. Yes, I need to move. Oh. Sorry, very bad boy. Yes. If I go out take a smoke now, I will burn. Oh, I've been building things for Russia since I was born. Somebody couldn't notice I'm from Russia. I talk so good English. American. American, eh? Yes, we have rust issue. We have rust issue here, I believe. Oh, is this a fuel tank? Yes. Nej, men det går jävligt bra, man. Jag tror det är tätt. Vad händer nu? Vad fan, ta med den här. Ge till Kevin. You don't do anything. You get killed in this country. I will take this car run you over. You get cardan in wood. Cardan. Yes, it was not very successful, this mechanism. So we need to fix again. I always tell yes. people to live a little. Okay, you lay there. I go start engine. Okay. You hide to me of... Yes. No, Sprutz. Yes, Sprutz. Det kommer kräkas snart alltså. Nästa gång är det inte du går in här. Oj. Det där går använda. Yes, and we have this for extra power. Någon... Den är fixad. Woohoo! Set, part 4 of 4. That's when you fix. Russian mechanical. Yes. Men det var ju någon skit i också. Det är fan bra att bilen går. Ja, men det såg ut så här när det kom ut också. Fy fan vad coolt. Oh, jävlar, ja. Jag hade skrapat. Smaragdus. Exceptionellus. Nu har vi varit och köpt lite E36-fälgar. Av vår goda vän Adam Larsson. Men M3-fälgar, E36-fälgar.
Och nu kommer vi till Smaragden som vi ska åka med. Turbo. Hej, Turbo! Tjenare, Turren. Hur är läget? Peace! Smaragdus. Kolla. Grabbar, kolla. Silver Eklund. Han är hemma nu. Det står 39-en. 39. Och kompakten. Fan, hela gänget samlade. Häng med! Häng med! Oj, här var det dåligt fritt. Jonta dammsuger. Ja, vad gött det luktar här inne. Ja, men tjenare djuren då! Jag spränger den med Apple Fresh. Apple Fresh! Fan, vad häng! Är det inte? Är det gatubils häng här? Vi står på axeln. Djuret. Där har vi en med Isak måste följa skita. Skriker bra alltså. Just B23. Vad säger du? När vi åkte därifrån, när jag la på bromsen, då gick han ner i lift. Nej. Det bara rör. Men det är ju two-step. Är det där det? Ja. Fan, vilken svensk. Men svenskgasen är ju kostar mer än 10 kronor. Va? Vad sa du? Svenskgasen är ju kostar mer än 10 kronor. Ja, det var plus. Så det var inte en motor. Hästen. Ja.